Ingela Thalén, dåvarande socialminister i regeringen, socialdemokratiskt styrd, Göran Persson var då statsminister. Initierade och fortsatte och fullföljde och slutförde pensionsreformen. Ingela Thalén som dåvarande socialminister har utifrån den artikeln som ni kan ta del av här uppenbart visat att man kan begå ministerstyre genom att styra andra myndigheter att dels göra som i fallet Sabre och hennes pappa, gömma undan en kidnappad flicka i 17 år som nu leder till att svenska staten stäms på 20 miljoner där fadern och flickan äntligen har fått kontakt med varandra och har inlett detta stämningsunderlag. Med andra ord, hur ska Ingela Thalén kunna ställas ansvarig för de misstag hon har gjort? För hon har väl fått fallskärmar som är så stora så att de kommer landa mjukt oavsett vilken bomullshög hon hamnar på. När det sen gäller Göran Perssons och Ingela Thaléns samarbete i att ta fram en utredare som i och under skyddet av pensionsreformen utesluter genom lag den gruppen intagna som befinner sig i kriminalvården på, påstås det, statens bekostnad, är ju att samtliga försäkringsunderlag, vilka ni kan ta del av i uppsatsen, som alla försäkringstagare enligt allmänna försäkringar är knutna till och är skyddade av, med andra ord, undantas ifrån på grund av att de sitter i svenskt fängelse. Eller är fängslade på annat håll, sannolikt. Men då framstår det här med att 600 personer i svensk kriminalvård som är en flytande siffra på gamla uppgifter som utredaren har använt sig av kan då beräknas utifrån en annan grund, nämligen vänd på myntet och fråga er hur många barn blir då drabbade utav detta lagvidriga och rättsvidriga beteendet. Vi ska först och främst ha i åtanke de personer som döms till exempel rättspsykiatrisk vård. De undantas trots att de kanske har begått brott och är dömda för brott men överlämnade till rättspsykiatrin. Alltså, de behåller sina enligt lag om allmänna försäkringar förmåner som tidigare hette förtidspension och sjukbidrag. Alla övriga fäder och sannolikt också mödrar, om de nu befinner sig på Hinseberg eller annan kvinnoanstalt. Men i huvudsak så berör vi här fadersfrågan. Det måste alltså minst omfatta 600 barn. Det kan vara hur många fler som helst. Det måste också innefatta minst 600 mödrar till dessa barn. Vilket betyder att om man tittar på ingressen i lagens första stycke. Vi pratar alltså om 16 kapitlet, 20 paragrafen i den nämnda lagen. Där inleds det med att de som är intagna i kriminalvård ska alltså inte från och med 60 dagen på färden sitter häktad. För vi vet ju att i Sverige har man extremt långa häktningstider i tillägg till alla andra problem som ska belysas. Men från och med den 60 dagen så har Försäkringskassan dragit in utbetalningarna utav pensionerna. Detta pågår sen utan hänsyn taget till exempel långtidsdömda eller livstidsdömda och ska då återgå till utbetalningar från och med 30 dagen före frigivning, vilket då är villkorlig frigivning i varje skede. Vad händer då om man går till fjärde stycket i den här lagen? Jo, där står det att beroende anhöriga till den part som inte erhåller ersättningen. Det betyder barnen. Det betyder barnens mödrar och det betyder i ordet rätta bemärkelse beroende. För det är så att den intagne kan ju vara i en situation där han har försörjningsbörda för familjen. Men denna försörjningsbörda undanröjs genom det rättsvidriga i lagen på det sätt som Försäkringskassan handlägger den. Nämligen, jag undrar, kan man någonstans få fram siffror på vilka totalbelopp det här omsätter per år? Jag har gjort ett räkneexempel. I förhållande till de 144 miljoner som flyter i statskassan enligt den här utredarens förslag som klubbades igenom expressfart av riksdagen och drevs
igång den 1 januari då den här lagen vinner lagakraft 03. Till dags dato borde det istället omfatta 600 fäder, 600 barn, 600 mödrar. Multiplicerar man den med månadsomsättning, vilket ni också kan läsa i uppsatsen, multiplicerar man det vidare med antal månader och nu multiplicerar med den tid den här så kallade lagen har varit i kraft, nämligen från 1 januari 03 till dags dato, så bör beloppet årligen kunna beräknas motsvara en halv miljard. Alltså, då börjar det att bli så att man måste fråga sig, vad har Göran Persson som statsminister tillsammans med Ingela Thalén, socialminister, egentligen agerat för? Och vad har de så kallade remissinstanserna agerat för? Och då ska vi inte glömma att även kriminalvården var angelägna om att den här lagen kom i kraft och trädde i kraft så fort som möjligt, av det skäl att kriminalvården ville sätta intagna i tvångsarbete. För det är det bygger på svensk kriminalvård, att man ska sysselsätta intagna. Det finns regler dels ifrån regleringsbrevet från statsmakterna till kriminalvården under justitiedepartementet. Den sysselsättningen följer utav lag om kriminalvård i anstalt med lagnummer 1973:204. 10 paragrafen, 12 paragrafen, 44 paragrafen, som då handlar om sysselsättning, sysselsättningens omfattning och ersättningsfrågor. Och då ska vi också ha klart för oss att när kriminalvården lovordade den här lagändringen så att man kunde tvinga intagna till sysselsättning, då skulle det ske under form och namn av rättvisa. Var föreligger den rättvisan när en del av dem som är intagna på sjukbidrag, sjukpension, förtidspension etc. blir av med ersättningarna och kriminalvården bara betalar så kallad tariffersättning för tvångsarbete? I mitt fall så handlar mina sysselsättningsgrunder om studier. Nu har man dessutom saboterat dem, men det är en senare fråga.